Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Dennis Olsson hittar inte riktigt läget. Engblom gör handen. Åh, vilket mål han gör! Har ni sett Pontus Engblom? Ger han 3 poäng till Sundsvall i den här matchen kanske? Försök en liten rörelse. Weberg. Alltså under läge mot allsvenska nykomlingen Helsingborg. Magnus Eriksson skickar in en Isak Hedemål! Till slut! Lindell. Ja, det är bra. Ja, bra. Det är jättebra! Det är match av det här när Abdo Saidi sätter dit den. Abdo Saidi och Degerfors jagar dessutom bollen. För de vill ju få... Ja, titta. Degerfors gör jättebra. Vilken boll in mot Raja Mohan. Och ny boll in. Åh, det är mål! 2-2. Han gör det igen. Abdo Saidi 2-2. Vilken comeback. 89:e minuten. Och så finns det läge att skapa någonting. Kan också bli Gravius. Men det blir Campos. Och det är ingen dum frispark. Granat nickar in. Och titta! Han gör hattrick! Han har vänt på det här! Det är fullständigt otroligt! Abdo Saidi! Och Sundsvall rasar ihop som ett korthus här! Och publiken väller ut ur arenan. Åh, den där bollen är inte bra! Vilken bjudning! Vilken bjudning! Inte klokt! Herman Johansson kvitterar i de absoluta slutsekunderna! Vi var i den 96:e minuten! Det är otroligt det som händer här! Simon Karlsson har dig. Nej, det blir Winbo med den här frisparken! Och det är Albin Winbo! 2-1 Varberg! Kalmar väljer att ta Olafsson kvar. Det är ett mot ett läge i en möjlig kontring. Här kommer hörnan som nickas i mål! Lars Sätra, giganten i mittförsvaret, skickar in 1-0 för Kalmar. Och nu är vi på väg mot ett kryss. Ska Franklin Tebo kunna göra någonting? Ja, titta! Titta, bollen är i mål för Häcken. I den 96:e minuten så är det mittbacken Even Hovland som på något märkligt sätt får in den där. Killen också Demirol än så länge. Här är Jens som pressar in den. Så det är en bit kvar. Kestelin skickar den här. Seidjo då. Ja, får chansen att ta den! Där går signalen från Pantic. Och där är målet från Fannen Urk. Diego Campos är det. Den lägre bollen är bra. Mål! Det är kvitterat! Och det är en skada och det är sjukvårdspersonal som snabbt... En Wankwo. Här kommer en Wankwo. Han får 2 lägen. Han spelar vidare. Och då sitter 2-1 för Mjällby. Och Noah Persson har gjort